Ja, alltså han sa inte så mycket under själva häktningsförhandlingen, utan det var mest jag som pratade och åklagaren. Det är ju erkända gärningar och det var mest en diskussion kring de restriktionerna som han ska underkasta. Så det var i princip hela programmet, om jag uttrycker det så. Det är besöksförbud och kontaktförbud och inskränkningar i vad han får läsa och ta del av massmedia också, för han ska inte kunna påverkas överhuvudtaget. Ja, där finns ju ett motiv, möjligen mer än ett motiv faktiskt, men vad ska jag säga, det är lite oklart vad han egentligen menar där, vad som leder fram till detta, och poliserna kommer dra i de trådarna. Och jag vill inte närmare här gå in på det där, för det är ju sekretess kring förundersökningen. Men där finns ett motiv, han har talat om det. Där finns möjligen också en triggerpunkt i lite grann i nära bakgrund till vad som har utlöst alltihop. Och den triggerpunkten, den kommer förhörsledaren också ta tag i. Den kan möjligen få en ganska avgörande betydelse på hur man ska se till motivbilden här. Du menar att det är någonting som har hänt? Som har någonting som har gjort att han har fått ganska svårt att hantera motgångar. Men har du någon förklaring på varför han har gett sig på just de här två lärarna? Nej. Har han någon förklaring till det? Just de här två? Ja. Nej. Då är det är alltså en slump att det är de två som råkar ut för det. Ja, det är du som säger det, och jag vill inte närmare utveckla den punkten, men att jag kan väl säga så här att där fanns liksom ingen aggression eller ingen ovilja eller på något annat sätt ifrån min klientsida och de här lärarna överhuvudtaget. Mot de här två lärarna? Nej, fanns inte. Hur är det din uppfattning om hur länge det här eventuellt fanns i tanken hos honom? Alltså hur länge har han haft den här känslan att han ska mörda? Ja, jag tror att det är väldigt, väldigt mycket närtid faktiskt till själva gärningstillfället. Och vad menar du då? Ja, det kan röra sig om 1, 2, 3 dagar bara. Troligen inte mer. Det här, och då nådde han upp till tröskeln så att säga, att göra någonting, och det kan ligga så pass mycket närtid. Absolut. Mm. Och de här vapnen han hade med sig, ja. Jag förstår att du inte kan säga jättemycket, men fanns de redan på skolan eller tog han med dem den dagen? Han hade med dem den dagen i en väska som han hade packat innan. Var det bestämt från början att det skulle vara just 2 personer, eller hade det kunnat bli många fler? Ja, det hade ju kunnat bli fler om fler hade dykt upp, och just vid det tillfället så är det ju risken uppenbar att han hade fortsatt. Nu var det bara de 2 kvinnorna där just då. Ja, den ena kvinnan anslöt olyckligtvis precis i slutskedet på den första gärningen. Och det kostade henne livet.